Hej, jag heter Edvin Rapp. Jag jobbar som förvaltare av skyddad natur på Länsstyrelsen Västernorrland. Just nu befinner vi oss på Slottasberget i Skuleskogs nationalpark. Och här är en lite halvbesvärlig passage. Speciellt på hösten och vintern när det kan vara både blött eller isigt. Så därför håller vi på att installera såna här vajer. De ska underlätta lite grann och förhoppningsvis förebygga några olyckor i nationalparken.